passningar och det finns många passningsmöjligheter nu. Vid 5 och 3 kommer skott, räddning och retur. Risskog tar. Karlsson in till kula spelare och så är det Rommel. Vem annars egentligen som gör 0-1? Ja, ska ju vara mål i 5 och 3. Man tycker det och det blev det ju den här gången. Det är annars Robin. Skog skjuter. Det är tur, Johan Eriksson är där och hugger. Likas Ottosson som... Eriksson tar fart. Har med sig Bremer där, ja. Bremer skjuter tätt utanför på pucken. Så har vi en utvisning. Eriksson lämnar till Ottosson som har ett bra läge, men Harrison kommer ut. Ja, Erik Gustafsson, det är underläge efter den första perioden med 0-1. Summerar du den perioden? Ja, så där. Vi får två tunga utvisningar där i början, så vi kommer inte riktigt in i matchen. Sista 10 kanske lite bättre, men vi måste komma in lite mer på kassen. Annars bra fart och lite halvtjurigt på planen. Märks att det är en toppmatch? Ja, men det gör det. Men som sagt, bra fart, hög intensitet och ganska fysiskt med, så det är kul. Och du, jag såg du hade lite diskussion här med domaren här, och om din utvisning du åkte på. Ja, det är konstigt, man kan få målvaktsinterferens när det är han som sätter ut foten, men det är som det. Vad ska ni göra bättre här då i period 2 för att komma närmare Kumla? Komma ner lite mer på djupet, få puckarna bakom deras backar och lite mer puckar på mål, så trillar in honom snart. Tack så mycket, kör tack, hårt. Tack. Spelare. Det är ett då för Tranås, så vi ser. Man kan åstadkomma något mål här då kanske. Och Johan Eriksson högt och lurar bort Kumla spelare. Eriksson igen, då blir det tur och mål! Det blir mål! Ser ut som det blir retur först, men den går rätt in. Vilket lustigt mål. Jag trodde inte han fick träff på den där pucken och det såg ut som situationen var över. Men Jacka ställde Harrison så pass att den gled in. Frågan om den går in med. Eriksson lägger vidare till Skog. Här ryggen finns på andra kanten. Frey fyller på fucken där. Frey och så retur. Och Skog får inte till. Bremer. Johan Eriksson finns framför mot backen utanför. Johansson. Kan han byta in framför mål kanske? Ja, det gör han. Harrison kan till slut få. Det var så. Nummer 9 eller jag tyckte det var nummer 51 som åkte ut. Ja, ja. Tranås får chansen där och mål! Ja. Erik Gustafsson hittar Anders Skog. Ja, bra variant som går hem där, rätt igenom boxen på andra sidan. Hinner inte Harrison över. Och då sitter han. Ja, visst är det nummer 51. Och så är det Josefsson som hittar. Exakt. Då har vi med oss målskytten Johan Eriksson. Ja, första målet gjorde du i den senaste matchen. Nu gör du ditt andra mål. Inte det hårdaste skottet, men den hittar du in ändå. Ja, vad fan ska man säga. Det är skönt att den studsar in. Så. Man hade ett i ribban där innan, så det var skönt att jag fick in en halvfjösare. Ja, vad säger du annars om den här perioden? Jag tycker vi har bra fart, bra fläkt. Ligger på, jag tycker de nästan inte har någonting. Det är en bra period från vår sida. Hur ska ni agera i period 3 då för att behålla de här 3 poängen som ni just nu har? Nej, det är bara att kämpa på som vi har gjort det här i andra perioden här. Och inte tumma på någonting, så ligga rätt hela tiden och bara köra. Lycka till tredje perioden och kör hårt. Tack så mycket. Tackar. Tranås spelar med neddragen, ingen åtgärd från Gustafsson. Och så är det mål! 2-2, då får vi första målet i spel 5-5. Ja. Såg inte vem det var som tryckte in pucken.
så är det Bersak som åker på en riktig. Eriksson igen på backposition i powerplay. Robin Johansson. Gustafsson inte Ottosson. Det finns på andra kant. Och pucken där. Och så har vi en utvisning. Så verkställs där. Det är en Kumla-spelare som kommer. Skog. Vidare till Johan Eriksson. Erdogan finns med. Jo, Erdogan finns där. Bra räddning. Frey laddar bössan, blir en liten retur framför Harrison. Fortfarande pucken i spel, till slut så kan... Och så är det Skog som skjuter. Arms. Karlsson, Anton. Planeby skjuter i mål! Det blir Kumla som tar bonuspoängen här ikväll. Och det är bittra miner i Tranåslaget. Ja, då har vi med oss Fredrik Mellberg. En poäng blev det här ikväll. Hur summerar du matchen? Jag tycker vi gör en bra match. Jag tycker nog vi gör en av våra bättre faktiskt, rent spelmässigt. Jag tycker vi börjar få ordning på pressspelet. Vi sätter fast dem. Vi får bra tryck. Vi är lite ineffektiva. Vi måste göra mer mål, annars så blir det så här. Sen så, det är ett till gnetlag vi möter. De åker och ligger i pucklinjen och så har de domaren med sig. Det är synd att det är en toppmatch. Det är ettan mot tvåan. Då skickar de in division 3-domare. Jag tycker det är så jävla pinsamt om jag ska vara helt ärlig. Ja, vad säger du om situationen här med Erdogan när han åker ut i slutet här i sudden death? Ja, det är inte bara det. Det är för fan, Robin drar dem ju ner här nere, så får de 2-2 i början. Istället för att ligga och jaga oss så ska de få gratiskassar. Och sen här får vi, det är han som blir tacklad. Jag menar, vad ska vi göra? Ska vi försvinna och gå upp i rök? Men jag säger, jag är trött på det här. Det är liksom, det är samma varenda jävla match. Jag tror inte vi har haft det. Man ska inte gnälla på domar. De gör så gott de kan, men det här är liksom för dåligt. Vi tränar, vi ligger i hela sommaren och så ska vi få sån tack skit. Jag vet inte vad det går ut på. En poäng i alla fall. Lite spelmässigt nöjd med, är du i alla fall med laget? Ja, det är. Jag tycker vi gör faktiskt bra i tre perioder. Det är som jag säger, vi är för ineffektiva. Vi ska utnyttja mer lägen. Vi ska göra en 4-5 mål till och då är matchen stängd ändå. Men nu gör vi inte det. Men som sagt, när de får tvåa domaren så är det svårt att spela ändå. Då tackar vi för ikväll, Fredrik, och kör hårt i nästa match. Ja, tack. Ja, en märklig...